Hi, Mikko. Just wanted to send you congratulations on your graduation from the Westlings. We're all very proud of you, and we're also surprised you made it. But you've done great, and you'll keep on doing great in your life. And we'll see you in the summer. Congratulations on your graduation, and best wishes for your next adventure. Good luck from Thousand Tennis! Woo! Grattis till examen. Hoppas du har det bra. Och vi saknar dig massor. Puss och kram från... Älskar dig. Det gör vi. Puss och kram från Bella och Alicia. Hej då! Hej Micke! Hej Mick! Grattis till examen! Bra jobbat! Snyggt! Ses vi snart! Grattis Micke på din stora dag. På din graduation day. Vi vet hur hårt du har kämpat i 4 år. Och vi är så otroligt stolta över dig. Och nu börjar den stora festen. Vi ska dricka öl och äta tårta för dig också. Hela natten lång. Grattis Micke. Hej Mike. Lillebror. Jag är så enormt stolt över dig. Grattis till examen. Grattis till din examen, Micke. 4 år, grymt jobbat. Verkligen, väldigt bra jobbat både i skolan och på tennisplanen. Vi ser jättemycket fram emot att träffa dig i sommar. Och vi hoppas ni firar riktigt hårt ikväll. Men framförallt, säkert. Moi Micke boy. Me ollaan tosi ylpeitä ja onnellisia sun puolesta. Upea saavutus ja sulla on loistava tulevaisuus edessä. Onneksi olkoon. Ja itsiltä kans, itsiltä. Onnea Mikille, moi. Ja som sagt, vi är jättestolta över dig. Supergrattis till att du har klarat detta. Vi älskar dig. Puss. Onneksi olkoon.